Hej, jag heter Staffan Lagom och driver företag som heter Lagritos som producerar olika inläggningar för chilisåser, barbecuesåser och senare. Nu i höstas blev jag kontaktad av Linda Lövberg på Gummagården som är en stor gurkproducent i Blekinge. Jag har en produktion på 1700 ton slanggurka om året. Tre gånger om året så driver de upp plantorna. Tre gånger om året river de plantorna. När de river dem så sitter de små fina gurkor på. Som vi har förrätt. Stoppat in gurkor istället för att slänga på komposten. Sen rent produktionsmässigt så är de inlagda i saltlag. Dygn drygt. Sen så får de ligga om kallinlagda i två veckor. Och sen lägger de i burken och varmar upp lagen. Tack så mycket.